Här sitter jag med PlayStation 3-spelet Uncharted, Drake's Fortune. Och i det tar man sig an rollen som Nathan Drake som ger sig ut på skattjaktsäventyr i äkta Indiana Jones-anda. Det gäller att lösa pussel och hitta rätt väg genom att klättra på klippor och zigzacka sig fram genom djungeln. Och ja, det blir lite svårare för man blir attackerad av både tjuvar och banditer. Och då när man slåss kan man gömma sig och ducka bakom olika objekt i miljön. Och sen är det bara att kika fram, skjuta lite och så ta skydd igen. Uncharted är ett underhållande matiné-äventyr, men det är inte särskilt långt. Så ja, men det är väl som man säger, underbart är kort.